Nej, men. Bra jobbat, Draga, va? Tack så mycket. Känns bra? Ja. Jättesnyggt. Vilken härlig uppslutning. Ja, det är bra glada viner hela tiden. Vad den skulle du ha fram hela tiden? Ja, jag vet, men det var lite kallt i början. Känns det, Draga, va? Känns bra. Ja. Vad skönt. Vad roligt idag. Ja, det är kul. Som vanligt. Mycket in världen. Bra värld också. Tjena, grabbar. Hej, det var mycket trevligt. Ja, vi är farthållaren på 40. Kändes det idag? Ja, det gick bra. Jag tror de var tre stycken under 40 ungefär, eller fyra någonting, va? Kent, han fick slita i slutet, förstår jag. Ja, han fick göra det. Ja. Känslan? Toppen. Du tog ändå en liten så här paus och knöt skorna i backen upp där vid Porsche 80. Jag vände in lite där och sen... Ja, du tyckte det gick lite för lätt. Nej. Gick det bra idag? Ja. Ja, helt okej. Vad blev det för tid? 45-30. Åh, snyggt! Det är skit. Hej Andreas! Hej Mikael! Fy fan vad roligt detta var! Visst var det roligt? Jättekul! Jag var före Mikael Andersson i alla fall. Ja, det är det viktigaste. Ja, han slog mig. Jag var före Mikael Andersson. Jag känner att jag vann faktiskt. Ja. Hur gick det? Det gick mycket, mycket bra. Tror du det? 44 blankt. Vad sa du? 44 blankt. Ja, och du ser helt oberörd ut. Ja, men vi sprang och snackade så vi hade rätt skönt faktiskt. Det är gött. Ja. Perfekt, perfekt. Jag tyckte det var mycket bra. Perfekt väder, allting stämde. Ja. Hur känslan idag? Är du nervös? Jag är jättenervös.